Halkan ställer till det ordentligt på vägarna runt om i landet. Flera olyckor har inträffat på grund av väglaget. På lördagsmorgonen inträffade en seriekrock på E6:an utanför Rydebäck i Skåne. Minst 4 lastbilar och 2 personbilar var inblandade. En person fick klippas ut ur ett av fordonen och fördes sedan till sjukhus där han vårdas för lindriga skador. Det var totalstopp i norrgående riktning och det uppstod långa köer. 20 minuter efter kraschen vid Rydebäck välte en lastbil på E6:an vid Vadensjö nära Landskrona. Föraren klarade sig utan allvarliga skador. Det har också skett en trafikolycka på E6:an vid trafikplats Rebbelberga vid Ängelholm och på E6:an Yttre Ringen utanför Malmö. En person har också förts till sjukhus efter en krock mellan en personbil och en plogbil på E4:an i Svartböle utanför Sundsvall. Och i Varhem utanför Skara har en bil voltat av vägen och 2 personer har förts till sjukhus. Dessutom har 2 trafikolyckor inträffat i Halland. Inga personer ska ha kommit till skada, men det är störningar i trafiken på riksväg 41. Det är alltså halt på vägarna runt om i landet och Trafikverket uppmanar till försiktighet i trafiken.